Missa inte Eureka på Disney Junior. Men nu är det dags för ännu ett magiskt ögonblick. Eureka och hennes vänner letar efter en hemlig grotta. De har hört att man kan hitta självlysande varelser som lyser upp mörkret med sitt eget ljus. För att hitta dem måste de först ta sig igenom hela grottan. Men de hade inte räknat med att insidan av grottan är en väldigt, väldigt mörk plats. Gick det bra, Barry? Ja, men jag tror jag gick in i en vägg. Ingen fara. Hörrni, har ni några snäckor kvar? Vi behöver bara lite mer ljus för att hitta nästa passage. Eureka, jag ser något som lyser. Det kanske är en snäcka eller så är det ett lysande grottkryp med små lysande grottkrypsögon. Okej, du plockar upp den. Det är en av kristallerna Ån berättade om. Och oj, den kan vi göra något av. Samla solstrålarna genom kristallen. Vrid den och håll den högt. Och sen skicka den ut mer ljus, större och ljusare. Jag har det! Barry, om du kan hålla den här stadigt. Ska bli. Och Pepper, om du kan sätta den där. Ska bli. Nu, när vår lilla zigzag-ljusstråle träffar Peppers stora kristall, så kommer den att göra mer ljus! Wow! Du har det! Tack vare dig, Pepper. Du hittar alltid bra saker, Pepper. Ja, jag hittar faktiskt bra saker. Var är nästa passage nu då? Jag tror grottan slutar här. Va? Det kan inte vara slutet. Nej, det finns inga lysande varelser här. Kan vi vara i fel hemlig grotta? Ingen aning. Betyder det att jag gick hela vägen hit i mörkret för ingenting? Var jag så bra på att inte vara rädd för ingenting? Kanske. Nej, det här måste vara rätt hemliga grotta. Och det måste finnas någon sorts speciell varelse i slutet av den. En glittrande krabba, en lysande fisk, vad som helst. Wow! Pepper! Gick det bra? Ja, typ! Kan du se oss? Jag lyser med ljuset! Nej, för att nu blundar jag! Det är mitt enda trick! Vänta, nej! Öppna ögonen! Du måste se oss så du hittar oss! Nej, tack! Jag tänker fortsätta blunda! Okej, då kommer vi ner till dig! Släpp in la-la-la-la-la-la-la ljus! Släpp in la-la-la-la-la-la-la-la ljus! Du är jätteduktig, Pepper! Är jag? Ja, det är du verkligen. Du är faktiskt modig. Ja, så är det ju. Ja. Och nu är det bara lite mer mörker. Inget nytt, inget annorlunda. Det här fixar du. Lätt som en plätt. Ja, jag klarar av det här. Okej, jag tror jag är redo att öppna ögonen så att jag kan hitta er. Eureka, Barry, jag tror jag hittat de där lysande varelserna. Och jag tror jag hittat hålet! Wow! Det är bioluminescensen. Det liknar inget jag någonsin sett förut. Och så, med hjälp av sin uppfinningsrikedom, lyckades de ta sig till slutet av den mörka, mystiska grottan. Men viktigast av allt, de lärde sig att vänner är den bästa hjälpen för att du ska komma över din rädsla. Prenumerera för att se fler videor och stanna kvar hos Disney Junior för att se alla dina favoritserier.